Jävla fitt noob, kom hit. Jag vet inte varför, men jag tycker fortfarande det är en av de roligaste sakerna jag har sagt, bara just för att, vad fan menar jag med det? Du säger väldigt mycket roliga saker du har sagt, alltid gällande något du kommer på. Titta. Förstås. Jag tror det har att göra med att jag har min... snuttefilt bland annat. Ja, men jag ska äta upp snuttefilten. Vänta, va? Vad fan? What the? Hästjävel... What the? Ta den, eller som du säger, ta snuttefilten och torka av den där lortiga jävla ungen. Vilket liksom bara, yeah! Någon ger honom ett fucking bad! Det är fucking dags nu! Ja, fan, alltså, ska det hända som i The Sims att flugorna kommer att äta upp honom? jag tror du skulle säga, annars kommer det hända som i fucking Afrika och Ebola kommer upp. Wow, det var jävligt långsökt. Jag vet! Men du vet, jag gillar långsökt.